Ja, Hans, i augusti så påbörjades arbetet med att installera den nya barktrumman. Kan du berätta lite mer, vad har hänt sedan ni började? Ja, vi startade i början på augusti med att demontera hela ytterkaket på renseriet. Och det är ju för att vi ska kunna ta bort den maskinutrustning som fanns. Vi körde driften fram till vecka 34, mitten på vecka 34. Och då körde vi det gamla renseriet under bar himmel. Från och med vecka 34 så har vi rivit bort. Vi börjar vecka 34, eller vi sanerar lite grann under vecka 34 för att under vecka 35 börja med demonteringen som Andritz utförde på en 3-4 dagar. Efter det så har vi fortsatt med byggverksamhet invändigt, nya fundament. Maskinutrustningen börjar monteras och nu står vi en dag för att kunna lyfta den här stora barktrumman. Och den här nya barktrumman har betydligt bättre kapacitet än den gamla. Det här har renseriet och en hög kapacitet på 2,1 miljoner kubikmeter. Det gamla renseriet hade en kapacitet på ungefär 1,1 miljoner kubikmeter. Så att öka det här produktionen genom det här renseriet ganska radikalt.